Då ska vi ta tag i frågan huruvida man kan dömas till ett straff utan att man egentligen har uppfyllt alla rekvisit för ett visst brott. Det vill säga att brottet i fråga inte är fullbordat. Begreppet rekvisit har vi pratat om innan och vi vet att vissa brott så krävs det att alla de så kallade objektiva rekvisiten är uppfyllda och då har vi så kallade kumulativa rekvisit. I andra fall så räcker det med att något eller några utav de objektiva rekvisiten är uppfyllda och då har vi alternativa rekvisit. Oavsett vad så är vi i ett läge där vi, när vi pratar om det här, att tillräckligt många rekvisit inte är uppfyllda för att ett brott ska anses vara fullbordat. Och då ska vi prata om försök, förberedelse och stämpling. Och jag tror att de flesta av er har hört talas om de här begreppen i något sammanhang. Kanske tittat på nyheterna och hört någon som åtalas, döms kanske också för ett mordförsök till exempel. Eller stämpling till mord. Det har varit en snackis ett tag kring ett ganska uppmärksammat rättsfall i medierna här. Vi börjar med försök. Försök är precis vad det låter, att man försöker fullborda ett brott men att man misslyckas. Bestämmelserna kring alla de här tre egentligen har vi i 23 kapitlet i brottsbalk. Och just försök har vi i 23.1, det vill säga 23 kapitlet, första paragrafen brottsbalk. Den som har påbörjat ett brott utan att det har fullbordats kan ändå dömas till försök. Och det här förutsätter att försök är belagt med straffansvar enligt lag. Det vill säga att det förutsätter att det någonstans i lagen står att just det här brottet, det är ett brott på försöksnivå. Språket i lagen här är inte superenkelt. Så jag tänker att vi plockar upp 23 kapitlet och så tittar vi lite på det tillsammans. Får vi se. Det verkar som att mitt internet är ganska segt här. Pausa lite. Och bara för att jag pausade så gick det ju såklart superfort. Vi läser innehållsförteckningen 23 kapitlet om försök, förberedelse, stämpling och medverkan till brott. Logiskt rubriksatt igen, vilket gör att vi har stor användning för innehållsförteckningen. Det har vi i nästan alla lagar en stor nytta av att titta innehållsförteckningen först. Har någon påbörjat utförandet av visst brott utan att det kommit till fullbordan, det vill säga utan att det fullbordats, skall han, ja, märk väl att han här är även hon, så att ni tänker på det, tjejer, ni kommer inte undan. I de fall särskilt stadgande givits därom, ja, det betyder det där som jag sa att det måste framgå av lagen att just det brottet är ett brott på försöksnivå. Skall han i det fall särskilt stadgande givits därom? Det är ett ganska gammalmodigt sätt att skriva samma sak, nämligen att ja, det måste vara ett brott på försöksnivå. Och jag ska visa sen hur man hittar vilka brott som är brott på försöksnivå. 23 kapitel, första paragrafen, där har vi liksom rekvisiten för försök och straffskalan för försök. I alla fall en del av straffskalan till försök. Så att 23 kapitel, första paragrafen behöver vi för att kunna lösa ett problem där vi misstänker att försök är det brott som står närmast till hands. Men vi klarar oss alltså inte bara av detta, utan vi måste titta på andra lagrum sen också. Så framt fara förelegat att handlingen skulle leda till brottets fullbordan. Det hade jag nog glömt skriva. Det kanske kommer i min presentation sen, vi får se. Det betyder att det måste faktiskt finnas en reell fara för att brottet skulle ha kunnat fullbordas. Inte bara att man försöker, alltså om jag bestämmer mig för att döda någon till exempel. Och sen så köper jag en vattenpistol. Och sen så tänker jag, nu ska jag skjuta ihjäl den här personen. Så skjuter jag personen med vattenpistolen och den blir lite blöt, men den dör ju absolut inte. Och det finns ju ingen reell risk att den personen skulle dö heller. Vilket då gör att då är inte det rekvisitet uppfyllt, så framt fara förelegat att handlingen skulle leda till brottets fullbordan. Det måste finnas en reell fara, en verklig fara för att brottet faktiskt skulle ha kunnat fullbordas. Om jag köper en riktig pistol och skjuter men missar till exempel, ja då har vi ju en reell fara för att om jag hade träffat så skulle personen i fråga kunnat ha dött. Eller sådan fara endast på grund av tillfälliga omständigheter var utesluten. Alltså att egentligen så var det en farlig situation, men en tillfällighet gjorde att det inte blev det.
Jag har inget jättebra exempel på det faktiskt, men att man, alltså slumpen, det slumpade sig så, eller någonting hände som gjorde att det faktiskt inte blev farligt. Men i alla andra situationer med samma, till exempel vapen, eller med samma hjälpmedel, eller med samma inställning, samma handling från gärningspersonen, så skulle det ha varit en farlig situation. Som sagt, så har jag ingen jättebra bra exempel på det tyvärr. Ja, sen kommer straffskalan, och även där kommer vi se att vi kommer behöva använda oss av en annan paragraf i lagen också för att kunna utdöma rätt straff. Straff för försök bestäms högst till vad som gäller för fullbordat brott. Det vill säga straffskalan för det vanliga brottet, om vi tar mord till exempel. Om vi då är mordförsök vi tittar på, så vet vi att straffskalan för mord går ända upp till livstidsfängelse. Och då är det högst vad som gäller för fullbordat brott. Det vill säga att straffskalan för försök till mord slutar också på livstidsfängelse. Och må ej sättas under fängelse om lägsta straff för det fullbordade brottet är fängelse i 2 år eller därutöver. Under fängelse, det finns ju många olika straffrättsliga påföljder, men i den här delen av kursen jobbar vi med 2, nämligen fängelse och böter. Och det är de 2 som finns med i straffskalorna i de olika brotten i brottskatalogen i brottsbalk. Sen i en annan kurs som jag har en inspelning på, som om ni vill titta på det, min kriminologikurs, pratar jag väldigt mycket mer om de straffrättsliga påföljderna, alternativa straffrättsliga påföljder till fängelse. I det här fallet, när det står så här, må ej sättas under fängelse, då menar man må ej sättas till böter, det vill säga att man ska inte utdöma böter om det lägsta straffet för det fullbordade brottet är fängelse i 2 år eller därutöver. Det betyder ju också att vi faktiskt här kan tillämpa böter trots att det inte finns i straffskalan för det aktuella brottet. Annars kan vi inte göra det. Om vi till exempel tar misshandel är väl ett sånt brott. Så jag måste bara... Misshandel är väl ett sånt brott där vi inte har böter i straffskalan. Vi ska se. Den som tillfogar något som kroppsskada döms för misshandel till fängelse i högst 2 år. Eller om brottet är ringa till böter. Men alltså för normalgraden har vi inte böter i straffskalan. Och då kan vi inte heller döma till böter för en fullbordad misshandel av normalgraden, utan då är det fängelse eller de alternativ som finns till fängelse. Men vad gäller just försök, då skulle man kunna tänka sig att man faktiskt sätter det till böter istället för, alltså bestämmer sig, domstolen kommer fram till att man istället ska utdöma böter istället för fängelse. Men det är inte aktuellt om det lägsta straffet för det fullbordade brottet är fängelse i minst 2 år. Det vill säga för försök till misshandel skulle vi kunna sätta då böter istället, eftersom där är det lägsta straffet är ju inte fängelse i minst 2 år. Däremot för mord, där straffskalan börjar på 10 år, där kan vi inte bestämma det till böter. Men det står ingenting om hur långt fängelsestraffet ska vara eller kort. Det längsta står ju, det är det längsta för fullbordat brott, men det kortaste står inte. Och då får vi helt enkelt bara lära oss att det kortaste fängelsestraffet vi kan utdöma, det är 14 dagar. Så då är alltså straffskalan från 14 dagar upp till för försök till mord och livstidsfängelse. I praktiken så tror inte jag att man använder varken den ena ytterligheten, det vill säga livstidsfängelse, eller 14 dagar för försök till mord. Utan vi hamnar någonstans i mitten. Jag vet faktiskt inte var, men det får man titta på rättspraxis i så fall, tidigare domar för att förstå. Ja, det var det. Hur vet man då att ett brott är ett brott på försöksnivå? Vi går tillbaka till lagen, men det såg vi här. Alltså, för det första, om vi tittar lite på rekvisiten. Har någon påbörjat utförandet av ett visst brott? Där har vi ett rekvisit. Utan att det kommit till fullbordan, då har vi nästa. De 2 måste ju då vara uppfyllda, båda de här. Det får inte vara fullbordat och man måste ha påbörjat gärningen. Och sen ska han i det fall det särskilt stadgade givits där om. Det vill säga att där hade vi det där att det måste framgå någon annanstans i lagen att det är ett brott. Det ska vi titta på snart. Nästa rekvisit är ju då att det måste ha funnits en fara, eller i alla fall endast på grund av tillfälligheter inte har varit farligt i just det här fallet. Men om vi tar det där då med huruvida ett brott är ett brott på försöksnivå, det är rekvisitet. Och så tar vi mord igen. Mord har vi i 3 kapitlet, 1 paragrafen. Och då får man läsa här. Och så. Det första man gör när man löser ett case här, det är att man tittar på det fullbordade brottet. Om det hade varit ett fullbordat brott, vilket skulle det då vara? Kan man göra precis som jag gjort innan, att man listar rekvisiten och så går man igenom dem.
Och så ser man att okej, det här är inte ett fullbordat brott, men hade det gärningspersonens uppsåt var att fullborda det här brottet. Då går man vidare till 23 kapitel 1 paragrafen, tittar på rekvisiten för försök. Och sen då ser man helt enkelt det här rekvisitet att det måste finnas en speciell bestämmelse om att just det brottet är ett brott på försök. Och de bestämmelserna finns alltid i samma kapitel där själva det fullbordade brottet finns. Och de finns mot slutet av respektive sånt kapitel. Vad gäller tredje kapitlet finns det i 11 paragrafen. För försök eller förberedelse till mord, dråp och barnadråp. Där och misshandel som inte är ringa och så vidare. Där har vi bestämmelserna om vilka brott i det här kapitlet är brott på försöksnivå. Alltså mord, dråp, barnadråp, misshandel som inte är ringa. Alltså normalgrad och uppåt. Så det hade jag ju skrivit här också, listat då exempel på brott som är brott på försöksnivå. Och då kan man alltså dömas enligt straffskalan som vi egentligen då behöver både använda oss av 23 kapitel 1 paragrafen och 3 kapitel 1 paragrafen för att se vilket straff som ska utdömas. Det är vi inte i den här kursen kapabla att bestämma, utan vi kan bara definiera straffskalan. Det är det viktigaste för oss. Yes, det var nog försök tror jag. Ja, precis. Man kan säga att här är ju problembeskrivningarna där försök kan vara ett alternativ ganska komplexa. Och ni ser här att vi måste hoppa lite fram och tillbaka i lagtexten och hänvisa lite hit och dit och sådär. Jag ska visa ett exempel på det om en liten stund. Förberedelse, ja, det är om man inte egentligen påbörjar den brottsliga gärningen fast man förbereder sig inför det. Det kan vara att man lämnar pengar, skaffar, tillverkar eller lämnar någonting som fungerar som hjälpmedel vid brottets genomförande. Till exempel, det klassiska exemplet, man köper en pistol för att i syfte att använda den till att döda någon sen. Men man påbörjar aldrig den kriminella gärningen för att man blir påkommen tidigare till exempel. Då kan man inte dömas för försök, utan då är det på förberedelsenivå som man befinner sig. Och det här har vi i 23 kapitlet andra paragrafen. Den som med uppsåt att utföra eller främja ett visst brott, med uppsåt, man måste fortfarande ha uppsåt att fullborda ett brott i slutändan, tar emot eller lämnar pengar eller annat som betalning för ett brott för att täcka kostnader för utförandet av ett brott, eller alternativa rekvisit här då, skaffar, tillverkar, lämnar, tar emot, förvarar, transporterar, sammanställer eller, återigen, märk väl, ordet eller binder samman rekvisiten, vilket visar att det är alternativa rekvisit. Det måste inte vara allt det här. Tar annan liknande befattning med något som är särskilt ägnat att använda som hjälpmedel vid ett brott. Olika typer av alternativa rekvisit här. Ska i det fall det särskilt anges, då har vi faktiskt ett rekvisit som måste vara uppfyllt här. Återigen, precis samma sak som vi hade i 23.1. Ska han i det fall särskilt stadgan givits därom. Det är samma sak fast man skriver det på ett annat sätt. Ska i det fall det särskilt anges dömas för förberedelse till brott. Det vill säga det där att vi måste hitta någonstans i lagen där det står att just det här brottet är ett brott på förberedelsenivå. Och då så kan vi ju titta på, vi har ju då rekvisiten här. Vi har vissa rekvisit måste vara uppfyllda, det måste vara med uppsåt. Här får man välja antingen någonting i den första punkten eller någonting i den andra punkten, där med alternativa rekvisit. Och så måste vi ha det här att det måste finnas särskilt reglerat i lagen då vilka brott som är ett brott på försöksnivå. Här kan vi ta ett annat brott. Vi kan ta ett annat kapitel. Vi kan ta 8 kapitlet om stöld, rån och andra tillgreppsbrott. Så tar vi stöld, den som olovligen tager, vad annan tillhör och så vidare. Konstaterar vi då att personen i fråga hade uppsåt att begå brottet stöld, men har inte påbörjat gärningen, för då är det ju på försöksnivå, utan har bara förberett någonting av det vi pratade om alldeles nyss här, för att förlängningen kunna fullborda brottet stöld. Då får vi leta i detta kapitlet då efter lämplig paragraf, och då har vi 12 kapitlet för försök eller förberedelse. Oj. Nej, mycket. Förberedelse till stöld, grov stöld, rån,
grovt rån, tillgrepp av fortskaffningsmedel och så vidare döms till ansvar enligt 23 kapitlet, det vill säga 23 kapitlet andra paragrafen om bestämmelsen om förberedelse. Så är det med det. Däremot är det nog en sak på den vi behöver ta. Vi får gå tillbaka ner till 23 kapitlet. Jag tror att det är så här att man inte kan dömas för både förberedelse och försök. I det fall... Nej. Vad har vi detta nu då? Nu måste jag leta lite. Vänta lite, jag pausar. Vi hade ju det här. Ska i det fall det särskilt anges dömas för förberedelse till brottet, det var det jag pratade om alldeles nyss, jag bara läste inte vidare sen, om han eller hon inte gjort sig skyldig till fullbordat brott eller försök. Man kan alltså inte dömas för förberedelse om man har fullbordat brottet i fråga. Man kan inte heller dömas till förberedelse om man har dömts till försök för brottet i fråga. Straffet för förberedelse ska bestämmas under den högsta och får sättas under den lägsta gränsen som gäller för fullbordade brott. Högre straff än fängelse i 2 år får bestämmas endast om fängelse i 6 år eller med bla bla bla. Ja, här har vi bestämmelser om straffskalan helt enkelt. Då får man återigen då titta på straffskalan för det fullbordade brottet, jämföra med det som står här för att komma fram till hur långt är då ett möjligt straff och hur kort är ett möjligt straff. Så var det med det. Då går vi vidare i min presentation till stämpling. Stämpling innebär att man inte försöker, det är inte förberedelse utan det handlar om att man försöker antingen förmå någon annan att begå brottet åt en eller gemensamt med någon annan kommer överens om att utföra brottet. Det kallas det för stämpling. Och det har vi också i 23.2. Då har vi det. I det fall särskilt anges döms för stämpling till brott. Då börjar man med det här att det måste finnas en paragraf som säger att just detta brottet är ett brott på stämplingsnivå. Vänta lite. Ja, förlåt för att jag hackade lite. Jag var bara tvungen att kolla så att jag verkligen spelar in för det lyste ingenting. Det måste finnas en paragraf som säger att just stämpling är ett brott. Eller det brottet är ett brott på stämplingsnivå. Men stämpling förestås att någon i samråd med någon annan beslutar gärningen. Eller att någon söker anstifta någon annan eller åtar eller erbjuder sig att utföra den. Alltså att jag ber någon annan utföra mordet åt mig till exempel. Då har vi stämplingsbrottet. Och straffskalan för stämpling var det vi pratade om samma nyss här. För förberedelse, det finns i samma. Ska vi se här, tredje stycke eller vad det blir där då. Sen har vi ett sista stycke här. Om faran för att brottet skulle fullbordas var ringa eller om gärningen med hänsyn till andra omständigheter är mindre allvarlig ska det inte dömas till ansvar. Så där finns en ventil för att liksom ta bort vissa agerande som inte kändes så där jätteallvarliga. Eller att den där faran som vi har pratat om som man var tvungen att ha till exempel här då så framfara fördelighet att han skulle leda till brottets fullbordan att den var väldigt ringa den faran, det var inte, det fanns en fara men den var väldigt liten, då kanske man kan avstå från att döma för till exempel. Ja, tror att det var det jag skulle säga om dem. Jag har ett case eller en steg för steg tanke här om hur ni kan lösa ett case på försök, förberedelse, stämplingsnivå. Det första, det är det första steget vi alltid har i vår juridiska metod. Redogör för rättsfakta från verkligheten. Det vill säga plocka ut de relevanta delarna ifrån verkligheten, relevanta rättsfakta för att vi sen ska kunna jämföra det med rekvisiten för de olika, för både för fullbordat brott men också för till exempel förberedelseparagrafen i eller försöksparagrafen i 23 kapitlet, första paragrafen. Alltså vilken fakta är juridiskt relevant? Det andra steget är att identifiera relevanta rättsregler, precis som vanligt i den juridiska metoden vi jobbar med. Vi redogör för rekvisiten för det brott som det hade varit om det hade fullbordats. Vi tittar på rekvisiten för till exempel då försök i 23 kapitlet, första paragrafen. Och sen så kommer vi helt enkelt fram till huruvida personen i fråga har
Vi konstaterar då att men rekvisiten är inte uppfyllda för ett fullbordat brott. Men rekvisiten är kanske uppfyllda för försök. Då löser vi problemet genom att vi kommer fram till att personen i fråga kan dömas till ansvar för försök till det här brottet. Och vi redogör för den straffskala som då är möjlig. Och det är väl det. Det har jag redan pratat om. Det här var en, det blev lite längre än vad jag hade tänkt mig, men en liten prata om försök, förberedelse, stämpling. Hoppas att det blev hyfsat förståeligt trots att det blev lite rörigt med att jag fick pausa ibland och så. Ha det gött!